Du är varmt välkommen att fira andakt här i Landskyrkan med oss. Vi firar Jungfru Marie bebådelsedag och vi sjunger salmen 480. Var hälsad Herrens moder. Ja, vi sjunger Herrens lov tillsammans med Maria. Hon är ju verkligen en förebild för både tillit och självständighet. Tillit, för hon vet att Gud har skapat just henne sån som hon är. Och självständighet, för om Gud själv är med henne, då kan ingen och inget göra henne illa. Hon har integritet, Maria, och hennes ombesjungna lydnad är inte lydnad i största allmänhet. Då hade det ju handlat om självutplåning eller rädsla, som ju är motsatsen till Marias livshållning. Nej, hennes lydnad är att ta ansvar för sig själv. Och det som hon förstår är Guds uppgifter för just henne. Så oavsett vilka vi är, vi människor, om Gud har skapat oss som hetero, bi, homo eller med andra nyanser i regnbågens härliga färger. Om Gud har skapat oss med olika färg på håret och ögonen och huden, olika längd, så kan vi ju alla stämma in i Marias lovsång till den Gud som skapat allt, som skapar oss, som skapar dig och mig.
just sådana som vi är. Och Gud har uppgifter för var och en av oss, sådana som vi är. Vågar vi lyssna, tro på att det är sant? Kan ett under ske? Just vid vårdagjämningstid så passar det att vi firar Jungfru Marie bebådelsedag 9 månader innan Jesus föds. Förr tänkte man sig att Guds perfekta värld måtte ju ha blivit till just på vårdagjämningen. När dag och natt är lika långa. När det nya livet börjar på våren. Och i samstämmighet med den tanken så måtte ju också Jesus ha blivit till just på vårdagjämningen. Eftersom den nya världen skapas ny just då genom honom. Nytt hopp, ny kärlek, allt känns så nytt. Som det aldrig har gjort förr. Våren är ett under som hjälper oss att tro. Det känns som något magiskt med vårdagjämningen. Och det tycker jag inte bara för att mitt första barnbarn är född just på vårdagjämningen den 20 mars. Ja, det var verkligen ett under. Framförallt på det sätt som varje barn är ett under. En ny gåva från Gud till oss alla som finns i närheten. En ny gåva. Någon som är värd att älska för sin egen skull. Och som kan hjälpa oss andra att förstå vad som är verkligt viktigt i livet. Om vi är villiga att lyssna. Lyssna och handla i enlighet med det som vi hör. Och jag tycker också att det är så fint att Maria kallas vår fru. Ja, det ska väl egentligen betyda frun som tillhör oss. Men liksom är en av oss, vår fru. Men det låter ju också som att hon är årstidens fru. En drottning över alla blommor och all ny grönska. Vår fru, vårfrudagen, våffeldagen blir det också lite som man hör då. Och både våfflor och våren är ju någonting gott, underverk att glädjas över. Ja, tillsammans med Maria så gläds vi åt underverket som vårens nya liv är. Värmen, ljuset, dofterna ger hopp. Jag tänker mig att det finns så mycket av underverk, eller tecken kan man säga. Tecken på det som Gud ger oss. Och vi kanske förmår att ta emot. Att tro och att ta emot är inte alltid så lätt eller så självklart. År 733 före Kristus i Judarike berättas det från profeten Jesajas bok att kungen inte hade det lätt. Landet anfölls från 2 håll för att tvinga med kungen i en krigsallians. Vi kanske kan sätta oss in i den oro och skräck som kungen och hela folket kände. Då kommer Jesaja och försäkrar med ord från Gud att det inte ska lyckas för angriparna att besegra Juda. Men kung Achas, han har svårt för att tro. Och vi hör vad som händer i dagens läsning från Bibeln. Jesajas bok, 7 kapitlet, verserna 10-14. Varsågod, Sara. Herren sa till Achas: begär ett tecken av Herren, din Gud, nerifrån dödsriket eller uppifrån höjden.
Men Achas svarade: nej, jag vill inte sätta Herren på prov. Då sa Jesaja: lyssna nu, Davids ätt. Är det inte nog att ni misstror människors förmåga? Skall ni också misstro min Guds förmåga? Då ska Herren själv ge er ett tecken. Den unga kvinnan är havande och skall föda en son. Och hon ska ge honom namnet Immanuel, Gud med oss. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Ja, tecken vill vi ju ha ofta för att kunna tro. För att vi liksom behöver överbevisas. Det händer ju i många av Bibelns historier att folk begär att få tecken men inte får det. Och här är det lite tvärtom. Gud provocerar Achas. Och Achas, han ger ett svar som han kanske tror förväntas. Att han tycker att det är det riktiga svaret. Men jag vill inte sätta Herren på prov. Så kan vi ju göra också inför Gud. Som ju ändå känner oss helt och hållet utan och innan. Vi vet inte vad Achas plågades av som gjorde att han inte vågade vara ärlig inför Gud och inför människor. Men vi kanske vet från våra egna liv vad vi plågas av, vilka smärtor som vi bär på. Achas förstod att det här som inte verkade vara ett tecken liksom, i förstone, alltså i betydelsen någonting övernaturligt, ändå var något som gav just honom hopp och tillit. Den unga kvinnan ska bli havande. Ett barn ska födas med namnet Immanuel. Gud är med oss. Och liksom Achas fick ett tecken i sin tid, så kan vi lita på att Gud är med också oss i vår tid, i våra liv. Gud ger oss tecken. Vårtecken kan vi ju kalla dem just nu. Och vi kan hoppas att våra sinnen ska vara så öppna som vårens blommor för de här tecknen på Guds kärlek till var och en av oss. Med Maria vänder vi oss mot Gud och vi hör hur ängeln säger: ingenting är omöjligt för Gud. Amen. Och vi ska få höra sången Tro av Marie Fredriksson sjungas av Sara Jakobsson och Johanna Tyr sitter vid pianot. Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. I en vintervärld finns det någon tro. Jag vill känna önskan om en tid så ljus som friheten. Känna tro igen. Drömmarna vi har är som bleka höstar. Där har sommaren redan regnat bort. Det spelar ingen roll hur vi gråter våra tårar. Svaren är en viskning i en sång.
Jag vill känna tro. Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. I en vintervärld finns det någon tro. Jag vill känna önskan om en frid så ljus som friheten. Känna tro igen. Att vilja men inte känna är nog så svårt. Att se men inte höra, du vänder dig bort. Du sa inget här är givet, men sådant är livet. I dina ord finns ingen önskan eller någon lust och längtan. Och tro, jag vill känna tro. Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. Finns det någon tro? Jag vill känna önskan om en tid så ljus som friheten. Känna tro igen. Vi ska fortsätta vår andakt och vi ska be. Gud, du som är alltings ursprung, alltings skapare, alltings källa. Vi tackar dig för att du är här hos oss, precis som du var hos Maria den där gången när du sände din ängel till henne med ett fantastiskt budskap och med tecken till oss alla. Hjälp oss du att lyssna tillsammans med Maria i tro. Att våga lita på att du vill oss väl. Att du har en uppgift för var och en av oss. Att du har skapat oss såna som vi är. Att vi får leva i din kärlek och allt mer hitta oss själva och förstå vilka vi är. I ditt stora sammanhang. Låt oss tillsammans med Maria få lovsjunga dig, vår Gud. Det ber vi genom Jesus Kristus, din son och vår Herre. Amen. Och vi ber med varandra så som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta nu emot en välsignelse från Herren till dig. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Och vi ska fortsätta att sjunga psalm 205, Vila i din väntan.